Tja och välkomna till ett nytt online-avsnitt. Och ja, vi spelade in ett och då har vi bygga liksom lite, Det här huset. lysa upp, bygga upp det här huset, det har tak och lite saker. Men den, den inspelningen buggade sönder efter ett tag, så vi fick göra om den. Det var inte så kul. Och nu är vi här igen. Ja, Okej, så- vi går och sover. Jag är trött, har jag skrivit. ja, det ser. Dag. Jag går, kolla där borta är några skelett. Jag går och dödar dem. Jag med. Hjälper du till? Ja, ska försöka. Men jag har inget svärd. Jag dödade. Åh, där är en spindel. Hallå? Wow! Hallå, jag vill ha svärd. Vänta, tryck på du vet den där pil upp-knappen. Varför? Då kan du inte trilla ut. Men gå inte för nära. Du ser att det är ganska stort. Det kallas för ravin. Lavin? Ravin. Ravin. Varför? Jag vet inte. Nej men det är typ, du vet ju hur raviner är i verkligheten. Spräng upp han. Nej jag dödade han. Döda han, det var jag som dödade han. No. Jo, jag såg sista slaget. Och kol. Vart? Här. Vart är du? Ser du mig? Jag tappar bort varandra. Åh fy fan vad snyggt. Vart är du? Jaha. Kolla uppe på det här trädet ligger lite. Ja, här var du. Hej, hej. Uppe på det här trädet låg det 2 ägg. Precis, jag skulle bygga upp mig. Kom då. Men jag vill här, ha- här ligger kol. Jag vill ha pinnar. Ja men då får du hugga lite träd. Jag orkar inte. Du här. Åh, nej. Vadå? Aj. Jag tror jag måste... Nej, skit i det. Oj, om ni bör höra att det brusar lite nu. Då är det bara en liten sak med hans mick. Fast vi vet hur man kan lösa det. Och ska vi demonstrera då? Mm. Vi slår till micken och ja, då funkar den. Fast han ska jag ändå köpa en ny mick ganska snart. Den 20. Ja. Fan, typ ett år. Ja, typ 2 veckor. 3 kanske. Det är bara att vänta. Ja, det är bara att vänta alltså. Kom nu. Men ska vi dra dit borta? Till vårt hus. Du bara stod och slog i luften så här, helt förvirrad. Finns det inte slime? Slime-saker som kan komma? Slime, jo men de finns bara i träsk. Åh! Kan du gå dit? Nej! Jag har kört kreativt när man kan flyga och då kommer de. Ja men då kan vi På platt mark. Ja men där spanar de. För det är typ så här slime chunks. Du fattar inte det. Vi kommer till det typ om några avsnitt. Kolla det här trädet har vuxit upp nu. Hallå, kommer du? Jag är bakom dig. Kom nu ska du sova. Ja så här trött efter jobbet. Men Den här dörren ser ut som en fängelse så här, jaller. fängelsedörr. Kolla här, du ser de här benen som jag håller i. Ja. Om jag lägger dem i mitt, när jag trycker på E, då får jag benmjöl. Så kan jag göra så här på ett träd. Det är ju liksom typ så att det växer upp snabbare. Coolt. Ja. Svincoolt. Oj. What? Nu börjar det låta igen, kan du slå? Så. Ja. Okej. Vad gör du? Nej, vänta. Det blir ett litet frö. Okej, men jag fortsätter då. Ja, så. Nu är jag klar. Nice. Men jag hugger bort allt gräs här upp. Där De här uppe. också. Nej, jag har inget mer.
Ska vi bygga... Alltså, alltid så här, okej, vi borde skaffa 2 dörrar. En till mig och en till dig. Ja. Okej, men jag tänkte bygga en brygga. Vi har svärd. Och just det. Jag kom på det. Nej. Va? Men din pinne längst ner och sen är det vad du nu ska ha. Alltså typ... Jaha, jag två råkade sten. ta fel sten. Oops. Det är den stenen. Så. Nu ska jag Ska vi bygga en brygga som vi kan gå ut och fiska på? Ja. Vad hur gör man en yxa? Yxa. Jo, kom ut hit. Så här gör jag så här gjorde jag första gångerna för att lära han. Kolla. Först sätter du 2 pinnar där Mm. och sen sten så där. Jaha, okej. Nu hade jag nog råkat droppa den. Va? Kom ut och kolla. Vänta. Alltså seriöst, du hade en yxa som du droppade. Ja, men det var ups. Men det var den jag lånade av dig. Så den kan du ta tillbaka. Jag har 3 yxor. Åh, jag vet vad vi ska göra här. Hugg, hugg. Har du en dörr? Jag? Ja. Ja. Har du? Mm. Bra. Men vad fan gör du? Var ska du ha den? Här ska det också vara en dörr. Ja, men jag har inte så många. Nej, men jag har en dörr. Så, nu är det fint. Nu ser det verkligen ut som ett fängelse. Jag vill ut. Jag vill ut. Nej, nej, åh. Så, nu är det fint. Nu öppnar vi upp. Så vi får in kall luft. Det är för varmt där inne. Men vi bygger en... Hur ska vår brygga gå då? Ska Va? vi köra rakt ut här? En brygga. Vart är du? Bakom huset? Nej, men här. Kom. Nej men här, följ efter mig. Nej, här ska vi ha. Ja, jo, okej då. Vänta. Vi kör sådär många blocks. Parkour. Slå dem. Så det är 3 emellan. Det är 3 mellan. Buff. Bäst. Kolla, nu börjar det bli djupt. Nej, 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 nej. Så här lång brygga. Hur kunde du klara alla? Jag ramlade på första hoppet. Har du en spade? Spade. Ja, jag kan göra en. Nej, jag gör den. Jag vill också ha en. Nice. Då gör båda en. Vad lätt det var att göra spade. Mhm. Jag gissade bara. Kan man ta upp vatten med spade? Nej, Ja. jag ska bara hugga det här. Nej, hugg inte mer nu. Ja, men jag är hög. Du fortsatte. Ja. Du gillar Ja. inte att lyssna. Okej. Där och där. Sådär. Mm. Sen kan vi väl dra upp de här läckta. Så där högt. Nej. Jag hade inga mer. Det var den sista. Nu är det roligt att köpa. Nej! Jag ramlar på sitt staplet. Okej, men kom tillbaks. Du måste hugga massvis av de här träden. De här stora här. Får man hugga här? Ja, du får hugga alla de där. De är våra. Vad ska vi göra med dem? Det bygger vi bryggan av. Mhm. Kan du slå till i mick? Nice. Så. Hopp, hopp, hopp. Hör du mig? Hör du mig? Jag hör inte dig. Du kanske råkar
Har du mutat, tror du? Men tror du att du har mutat micken? Mm. Prova att slå på micken igen. Hallå? Oj, hallå, hej. Nu hör jag dig. Bra. Min mick. Ja, men vi är tillbaks nu för någonting hände med hans mick. Den är sämst. Jag får klippa bort det sen. Nej, det är bra. Var ska vi sätta det då? Jag har 8 stycken. Droppa dem till mig. De ligger där, bakom dig. Det börjar bli natt nu. Ska vi gå in och sova? Jag har ingen mat. Har ingen. Nej. Jo, en. Har vi mera? Maybe. Nej, jag hade 5. Oj. Kolla, jag bygger på bryggan. Åh! Fin. Behöver du mer? Nej, det här är jag tillräckligt av. Puff. Puff. Kan man fiska? Ja, vi behöver tråd då som spindlar ropar. Åh, nej. Mhm. Vi borde gå och sova, sen tar vi spinnarna på dagen. Kom nu. Vänta, vi väntar tills lite monster har spanat. Du ser ju. Jag är beredd på att gå in i huset. Kan du slå på din mick fast lösa den här gången? Är det klart? Ja. Förra gången han gjorde det då... Ja. Då hörde inte jag han längre. Jag bygger en fin sak i vårt hus. Du kommer inte gilla Alltså jag bara ser det stå där på taket. Hej. Det är min första misstanken. Vad jag kommer lida av det här. Nej, här kommer man inte igenom. Bygga ett jakttorn. Nej. Jag vet vart vi kan bygga ett. Här. Nej, men inte på vårt hus. Jo, jag ska. Okej, då bygger jag ett där borta. Okej, bye. Okej. Nej, jag orkar inte bygga något. Det gör jag. Har du mycket dirt? Ingenting. Bra! Alltså typ direkt låta typ om det är mick. Gör det. Kan du slå lite? Vänta. Okej, nu. Är det klart? Ja. Perfekt. Men nu klarar vi oss. Det gjorde vi inte förut. Gjorde du inte? Nej, kommer inte ihåg. Vi typ dog direkt när det var natt. Eller, i varje fall du. Jag behöver mera sånt här trä. Kan du komma? Jag har inget. Nej, vi kommer dö då. Det är hål i hela taket. Alltså, vad fan. Kolla här. Kolla här, vi behöver 2 mer saker. Kan vi inte hugga det här och bygga ett ännu snyggare? Nej, Det här får stå kvar. ja det är fint. Ja, det är heligt minne. Det här går inte att hugga. Jo så. Men Okej. jag gör en så här typ, vad fan heter de? Typ en så här sågrej, eller vad den kallas. Aj! Vad fan hände med dig Jag då? har satt ut där block. Det bara ramlar ner på mig. Men de blocken, de trillar, de har liksom ingen så här- Oj, nu piper det.
Nu piper det. Men då ska vi avsluta videon här. Tack för att ni har kollat och glöm inte att gilla och prenumerera. Och vi ses i nästa avsnitt. Hej då! Hejdå!